Okej, här ser jag med Susanne och boken Eat Sweden. Vad är det här för bok? Det här är alltså en guidebok till Stockholms bästa vegetariska restauranger. Både vegetariska och veganska restauranger. Och jag är själv vegetarian sedan 15 år och jag har i den här boken listat det jag tycker är de absolut mest spännande restaurangerna just nu inför 2018. Och med den här boken så går man två och får en varmrätt på köpet. Så man kan säga att man går två och betalar för en. Och var kan man köpa boken? Den köper du antingen på eatsweden.se eller också går du till Akademibokhandeln eller till Designtorget eller till Hedengrens.